I think the game glitched out because me and him, we took out each other at the same moment. So I died and then I come back and you're the champion. GG guys. Den helvete! Jajamän, det är skitbilt! Det är easy. Det fick ju två stycken där, men det är ju bra. De ska, jag tycker de ska sluta. Vänta, vänta, tyst, jag kan höra dem, tyst. Tjock små. Och där tar han. Fan, jag har ju i. Jag lovar, jag hade ju ingen. Alltså den här alternator, den är fan lite. Min vänster, Dingo! Åh, fy fan, vad snyggt. Det där...
rummet där. Ett jävla skott träffar han med mig. Han är... Kom in bakvägen nu, Soban. Nej, det är du som är där. Kom in här nu, kom in här nu. Kommer han, nu kommer han bakom mig. Här är han. Bra, Soban.